första gången Hillevi äter ägg i äggkopp. Eller hur? Hur känns det? Lite bra. Ja. Sätt det på flingsalt. Annars kan man sätta på vanliga småsalt. Om man inte har flingsalt. Ja. Ta sin dalahäst. Ja. Ta sin dalahäst. Äggkopp. Ta dalahäst. Stoppa ner där. Upp med gulan. Oj, det här var... Oh! Herregud! Jag är nästan... Kolla, pappa. Mm. Det här är ju konstigt. Hur ska du göra nu? Jag får upp hela äggula. Men antagligen stoppa allt i munnen. Eller ta man ner lite. Eller ska man ta lite smaktuggor. Det ser ju väldigt tomt ut. Det är tomt. Vad ska jag lägga det här gamla skalet? Det kan du lägga i soporna där. Hej.